Det blir en tuff match som alltid där nere, oavsett vart de ligger i tabellen, så det är alltid tufft att åka dit liksom. Så det gäller att vi höjer oss från senaste matchen som var okej i stunden, men vi kan det betydligt bättre än det, så det gäller att fortsätta snäppa upp det kanske driva tempot ännu snabbare än vad vi gjorde då, för att kunna luckra upp Varberg som förmodligen kommer stå rätt så hårt mot oss. Jo, men så är det, stenkoll på hur många poäng de har efter, men ja, de behöver vinna matcher för att ha någon liten chans att ta sig upp på kvalet, så är det. Ja, men det känns som att det varit bra tryck i träningen, bra fart och sådär, och vi har diskuterat grejer vi behöver förbättras från de senaste matcherna, så det är på utgående. Nej, vi vet, Varberg har haft en tuff säsong, men ja, det är aldrig lätt att spela där. Ja. Senast fick vi fick vi en poäng med oss efter att ha fått slita 90 och plus för den. Att det kommer bli en tuff utmaning, men om vi kommer upp i den nivån som vi besitter och gör de sakerna på de sätten som vi vill, är aktiva, springa för varandra, springa mycket, jobba tillsammans, så då ska vi ju ha 3 poäng i den matchen, och det är ju målsättningen såklart. Vi har haft en bra träningsvecka. Det är ju, vad ska man säga, långt är väl fel, men vi har tid att arbeta på de sakerna vi vill förbättra och poängtera inför veckoslutets matcher under veckorna, så det har vi gjort återigen. Jag tror det var bra förutsättningar här idag, lite blåsigt och inte så lätta förutsättningar, och det tror jag inte kommer vara där nere heller, utan det kommer bli att verkligen göra jobbet. De har ingenting att förlora, det tycker man ser när de spelar. De tog ledningen mot Elfsborg bland annat och var väldigt bra en lång period, och så fick de stryk till slut med 2-1. Men det finns fortfarande kvalitet där, och de har som sagt ingenting att förlora. Så det gäller att vara noggrann och inte ta någonting för givet. Det har varit lite upp och ner kvalitet, men det har varit bra intensitet och viljan att bli bättre är där, och vi jobbar hårt. Så att det finns goda förutsättningar för att göra en bra leverans i helgen.